Men se dig för! Ber om ursäkt, det var inte meningen. Vad gör du här egentligen? Går runt och letar efter jobb. Det var inte det jag menade. Vad menar du då? Du är invandrare. Du är här för att utnyttja systemet. Du är här för våra skattepengar. Åk hem! Jag är inte här för att utnyttja systemet. Du förstör för hela samhället. Åk hem! Åk hem! Jag är faktiskt på väg hem. Åk hem dit du kom ifrån. Vad fan i helvete säger du? Och det var inte min vilja att komma hit från början. Men varför åker du inte hem då om det inte var hit du ville komma? Men vet du vad? Sök hjälp. Sök hjälp. Sök hjälp. Du, jag är inte